All right, Samuel, vad händer? Vad som händer? Ja. Vi är just nu på Arlanda. Vi ska ta ett flyg till Luleå. Jag har aldrig varit där och ja, det är kallt där. Det är snö där, vad händer? Så jag ska åka till Luleå och träffa en kille som heter Thomas. Han är en riktig kung. Jag har följt han på Instagram nu i lite över ett år tror jag. Han har följt mig extremt länge. Han är den största kungen enligt mig. Alltså han är riktig kung. Jag skrev lite med hans storebrorsa och han sa till mig att det skulle vara en dröm för Thomas om han fick träffa dig, köra ett gympass med dig och typ käka lite burgare och göra såna här coola grejer, liksom nice grejer. Och jag sa bara, fan, vi löser det. Jag tar ett flyg till Luleå, vi hänger lite. Och idag är fredag, jag åker dit idag då och kommer hem på söndag. Så jag ska dra hela helgen, hänga med Thomas. Vi ska gymma, käka burgare, kolla lite hockey och ha det allmänt fett. Så det kommer riktigt nice. Jag har med lite grejer till honom också i väskan, så hoppas han blir glad över det. Och det kommer riktigt fett. Så vi drar till Luleå. Touchdown Luleå, vad händer? Satan vad kallt det är. Ja, vi är en kung. Det är han jag har snackat och skrivit med hela tiden. Tjena, är det bra? Hej. Tjena, det är bra. Tjena. Men nu är vi framme. Alltså satan vad kallt det är. Vi har några plusgrader hemma i alla fall liksom. Men det här är såhär 10 minus. Alltså hur länge är ni upp snart? 3 veckor kanske. 3 veckor då, okej. Okay. Det är inte så länge. Nej, det är inte men så länge. Det brukar komma tidigare. Okej, okay, jävlar. Dialekten också. Shit, vad händer? Alltså hur långt det tar att åka bil från Stockholm till Luleå? 10 timmar. Ja, vi flög ju då för er som inte förstod det. All right, så vi får skjuts av brorsan, det är schysst. Ja. Jäkligt schysst, så nu hoppar vi in i bilen. Just det, en annan fråga jag har. När går solen ner här? När blir det mörkt? Typ 2, 3. Ja. Sommaren är ljus hela dagen. Ja, det där är så sjukt, det där är så sjukt. Jag fattar inte hur det lär inte vara nice. Jo, det är jag. Ja, är det nice? Alltså jag kan inte somna när det är ljust ute. Ja, men det där läser man ju med gardiner. Ja, det är den. Det är den. Jag har aldrig varit så här högt uppe i Sverige någonsin i hela mitt liv. Jag har det längsta jag har varit tror jag är det Gävle kanske. Jag tror det är Gävle. Och det är inte långt alls. Nej, och det var inte länge sedan. Nej. Och som du sa, det är 10 timmar bil hit från Stockholm. Jag kollade på kartan, det här är nära Finland ju. Ja, det är en timme ifrån. Ja, en timme ifrån Finland. Det är sjukt. Vi får lite rundvisning runt här i stan nu av konungen här så vi hittar lite. All right, Terror Hotel, Comfort Hotel. Det låg tydligen inte jättecentralt, men vi bor här, det är bara skitsamma. Vi går in och checkar in och kollar hur det ser ut igen. Jag råkar ta sönder mitt kortgrej. Tjena, tjena. Välkommen till en video på kanalen. Tjena, tjena. Vad tycker du om Luleå? Det är fan nice. Eller alltså, bättre än vad man trodde. Okej. Okay. Jag trodde att det bara var Norrlandsregn och skogar liksom här. Vad trycker du in kortet? Sådär, då är det old school. Nej, då är det kryssning. Ja, det är den. Då är det kryssning. All right. Här är vårt rum. Tjena, tjena. Det var ändå nice. Nice. Lite större. Kan vi sitta och gamea där? Där ska jag sitta och gamea ikväll. Jag ska ta av mig dojan och lite grejer och flytta in så att säga. Vi ska ändå vara här hela helgen. Nu är det fredag. Vi åker hem på söndag någon gång. Så det är så här. Vi är en hel helg. Vad händer? Glöm inte att tumma upp den här videon också för er som kollar. Om du är ny på kanalen får du gärna prenumerera och göra din grej. Kanske kommentera en stad i kommentarsfältet vart jag borde dra nästa gång och jag vet inte. Dra träningspass med någon, surprise någon, jag vet inte, det är typ kul att göra sånt. Alltså det är nice, det är fett nice. God morgon, nu är det lördag och Thomas brorsa och Thomas är här nere. Och vi ska möta upp dem, hoppa in i bilen och dra och träna, det kommer bli fett som fan. Om jag har helt rätt så borde de vara utanför nu. Nej. Är det bra eller? Ja. Är det bra? Ja, jag gör det. Ja, ska vi träna? Jo. Kommer bli kul. Ja, lätt hej. Nu ska vi träna. Ja. Är du taggad? Vad ska vi köra på med då? Armar. Är det armar? Ja. Ska vi testa lite bänkpress? Ja. Gillar du det? Ja. Okej, okay, nice. Det blir fett. Ja. Simma. Ja. Hacka, nej, Thomas, den här. Den där då? Du vet Louise Nobel? Ja. Ska vi skicka en video till henne? Ja, det är mig. Tjena Louise, här står jag med Thomas. Ja, jag är Tim. Gillar du Nocco? Ja. Ah. Jag fick inte plats med några skor i min väska när jag skulle flyga hit. Alltså det är verkligen fullproppat så man har ju vinterkäng här liksom. Det får bli strumpen på gymmet. Jag är på den lallnivån. Jag minns när jag sa i en video typ jag bara, folk är lalliga som går runt i strumpen på gymmet. Nu är jag där liksom. Det är bra Thomas. Vad vill du börja med? Ska vi köra lite bänkpress eller? Ja. Ja, ska vi börja med det? Ja. Ska vi köra här då? Ja. Vågar testa? Är du utveckla? Hur mycket har du tagit? Hur mycket orkar du med här? Ja, han har inte kört med stången. Nej, okej. Okay. Nej, men så han orkar stången i alla fall. Ja, jag tror det. Ja. Hoppas det. Okej, okay, men jag kan börja då. Jag är inget proffs i bänkpress. Han är stark. Nej.
Jag kommer att stå så här. Ja, den där bickan alltså. Ja. Den är bra, den är bra. Jo, det är bra. Snyggt, snyggt. Du har sappen med. Sådär, vi måste värma upp lite liksom. Ja, vågar du köra? Nej, vill inte. Vågar inte du köra här? Nej. Inte? Ska vi kanske ta typ en sån där stång då? Jo. Som väger lite mindre, det kan vi göra. Ska vi se om du... lägger ner där. Ja. Okej. Okay. Okej. Är du med? Okej. Okay. Jag är med. Hela vägen ner. Mm. Där, exakt där. Snyggt. Jag är med dig. Bra, Thomas. Snyggt. Bra. Kändes det? Snyggt. Ja. Snyggt, snyggt. Och den där. Vet du, den var hård. Den var hård, ja. Det är bra. Nej. Nej, det är fotboll. Fotboll. Vi lägger på 15 kilo där, 15 kilo där. Och den stången väger 20. Så det här blir 50 kilo. Kommer jag orka det? Ja. Kommer jag göra det? Ja. Ja, det ser jag. Två. Jävla bra. Uff. Jag klarar det. Ja. Ska du köra lite biceps eller? Ja. Hantlar? Jo. Ja. Vilka brukar du börja med då? De här då? Ska vi se. Vilka vikt det är. Det här är inte samma vikt. Ja. Ska vi se. Det är 6 kilo, det är 4 kilo. Du ska ha... Den här ska du ha. Okay. Ska jag köra också? Jo. Ska vi se, hittar du mina hand? Det här är du, ja. Det där är jag. Ska jag köra de här? Ja. Nej, det, det orkar jag inte. Jo. Den här då? Den här. Axlar? Jo. Känner du armarna? Oh, snyggt. Snyggt. Kan du göra så här två samtidigt? Ja, fäktar. Kan du det? Det tog av fotboll. Kan du göra det två samtidigt? Ja, fotboll. Fotboll. Ja. Kan du göra det? Du. Kan du göra det? Två samtidigt. Ja. Båda. Alltså den här också. Jo, här. Så där. Brukar köra någon maskin också eller så? Jo. Är någon speciell maskin som du gillar som du vill köra? Jo. Vilken då? Den här. Ja, ska vi göra det? Triceps. Det är 20 kilo. Alltså det är så här, det här är ju... Det är min vikt. Det är Daniels vikt. Han kommer ikapp idag. Ja. Sådär, ja. Jag känner. Ja. Jag känner pumpen. Jo. Alltså, jag försöker klämma sönder dina. Va? Nej, alltså vi är inte tungt där. Vi är inte tungt 20 valer. Nej, nej, jag kommer inte klara det. Vänta här, Daniel. Du har testat 20 som man körde. Jag vill se om du klarar det här. Det där körde Thomas. Varm. Ja. Nej, du är bäst. Du var fan tung. Thomas är då starkare än Daniel. Du är starkare än Daniel. Ja. Du är starkare än.
Vi är klara med passet. Var det bra eller? Jo. Är du nöjd? Jo, nej. Jag är också nöjd. Ge mig den, ge mig den. Boom. Snyggt. Igen. Snyggt. Oh. Här, här. Kör, boxas. Alltså han är stark sko. Här då. Kung. All right, men vi klarar passet nu. Jag är nöjd. Det var kul att träna med dig. Jo. Fett kul. Vi ska ta och byta om dusch och så vidare. Sen ska vi då käka lite burgare, tänker jag. Jo. Är du sugen på det? Hamburgare? Ja. Se då. Vet du vart den kommer hamna någonstans? Ja. Här då. Hamburgaren kommer åka rätt in där då. En burgare här? Ja, det är en hamburgare. In i fotbollen. In i fotbollen. Ja, exakt. Det är en massa ostar och grejer. Så det blir gott. Så då käka burgare. Bastard Burgers. Är vi hungriga? Ja. Vad blir det för burgare då? Ja. Vet du vad de har på menyn här? Mm. Vad är favoriten? Luleå? Jo. Luleå början? Jo. Den har jag käkat också, den var riktigt bra. Jag ska nog ta den, tror jag. Gym, hamburgare och lite hockey sen. Det är drömmen, eller hur? Och nocco på det, eller? Ja. Ja, det löser vi. Grym. Tackar, tackar. Oh. Fan vad gott. Mm. Rädd inne. Bra. Mm. Nu kommer den ramla kanske. Det är så. Där är din burgare. Jag tog en sån här dipp också, så den tar jag där. Grymt, fyra lule. Man säger, okej, man måste säga lule. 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 Jag la upp en story och skrev att jag var här igår och skrev L-U-L-Ä. Det var inte någon som hejtade på det då faktiskt, så jag kommer nog fortsätta skriva så. Mm. Var det bra? Nu ska vi se, i min smak. Jag tog en enkel då, för jag käkade så jäkla mycket frukost på hotellet. Och det var ganska nyligen faktiskt. Mm. Den här är bra. Mm. Det är god. Snyggt. Ja, skål på er. Käka vidare lite. Tjena, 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 tjena. Nu är vi utanför, vad heter arenan? Luleå. Norrbotten Arena står det. Vi ska kolla hockeymatch nu. Det är Oskarshamn mot, eller vad säger man? Det är Luleå mot men, Oskarshamn. Men please, jag tar det här. Polis? Vad jävlar? Oj. Akta, de kanske tar det. Tjena, tjena. Vi fixar den här konungen fixar launchrummet här. Så det är jävligt fett. Så vi har ju lite kök och grejer. Och så sitter vi med några andra gammar här. Några poler till dig. Jag hejar inte på Luleå eller Oskarshamn som spelar idag. Men det känns så konstigt att kolla på den här matchen egentligen. Det är mäktigt. Jag har aldrig varit på en annan hockeymatch än på Hovet hemma i Stockholm. Så det är mäktigt. Det blir kul att kolla på det. Ja, nej, jag pissar. Nej, jag tänkte bara gå och pissa. Jag kom inte längre hit. Tävling. Biceps-tävling. Nu ska vi Thomas. FIFA 20. Vad är det annat? Thomas? Ja? Är det FIFA till dig? Nej. Tre takter. Klart. Gillar du FIFA? Kul. Är du glad nu? Ja. Men Thomas, jag har lite andra grejer till dig också här. Du gillar ju keps och grejer, så tänkte jag att du får en keps som jag har gjort. En vet på keps. Mm, gillar du den? Ja. Och sen, Thomas, jag har en annan grej också här. Jag har gjort så här lite egna kläder och så vidare. Så det här är en gammal tröja jag har. Men den är oanvänd. Den är, alltså så här, den är ny och så. Men det var den sista tröjan jag hade kvar hemma. Som vi snackade lite om förut. Så där får du mig också. Ja. Det är lugnt, det är lugnt. Ja. Kolla ifall kepsen passar då, vad säger jag? Den är lite buckling som den har legat pressad i väskan, men den är lite buckling. Oj, oj, oj. Och sen kepan på det också. Kepan på det också. Han kör fram. Snyggt, den passar ju. Han lyfter upp mig. Ja. Kul att se dig. Ja, tjena. Imorgon drar jag hem ja. Till Stockholm. Ja. Men det var kul att träna med dig, hänga med dig idag. Ja. Har du haft ja, roligt idag? Ja, bättre nåt då. Ska det vara en rolig dag idag? Ja. Mitt Jönkron då. Ha det bra, Thomas. Jävla dig. Vi hörs. Vi hörs, Thomas. Ja, jag ser dig. Ja, ha det bra. Han är kär i dig.
All right allihopa, nu är vi på rummet och har det lite. Och lite summering av dagen, det var extremt kul då. Jag hade alltså på riktigt fett kul, det var askul att hänga med Thomas. Vilken härlig snubbe han är, alltså han är riktigt kung, jag menar verkligen det. Ni borde kolla in hans Instagram, han gör dansvideos och massa roliga grejer där. När han dansar till musik och bara gör massa roliga grejer, han gymmar fett mycket. Och han är en riktig kung, helt ärligt. Alltså verkligen big up till dig Thomas om du kollar på det här. Du är en riktig kung och det menar jag verkligen. Daniel var också med och hängde med idag, var det kul då? Det var skitkul, alltså jag har varit på hockey. Det här var andra gången jag var på hockey. Och det var så jävla sköna boys, vi var med Thomas, han var skitglad. Och han hypade ju typ upp oss när vi var där. Det var fett kul, alltså på riktigt. Det var extremt kul. Vi måste komma tillbaka hit och köra till pass med Thomas. Eller om han kommer till Stockholm och jag vet inte, vi kör någonting i Stockholm, då var det fett kul. Men annars för då, tack för mig. Tack för att ni kollat hela vägen hit. Glöm inte att tumma upp videon om ni redan gjort det. Prenumerera på kanalen om du är ny. Följ med på Instagram och så vidare också. Det finns länk i beskrivningen, annars heter jag SampeV2. Det är mycket grejer här, jag vet. Men med det sagt så säger jag bara tack och hej. Leve pastej. Tjena.